Teamwork makes dreamwork. Det är våra gäster Jenny Damm och Jeanette Nettan Johansson ett levande exempel på. Vad är hemligheten bakom ett sådant drömteam? Hur startade det hela och hur har det utvecklats? Hur håller man sig i världstoppen i agility år efter år? Och hur hittar man motivation och drivkraft att ständigt utvecklas? Det och mycket annat får vi svar på när vi möter Jenny och Nettan i nyöppnade hallen i Torvalla Arena. Cause you're a work of art. You should know that you are perfect with Vi befinner oss på nyöppnade träningshallen Torvalla Arena. Och ni har just haft er första agility-tävling här. Men hörni, berätta lite grann om hallen. Hur länge har den funnits? Hur kom det sig att den kom till överhuvudtaget? Och vilka olika aktiviteter kommer ni ha här? Det började för 6 år sedan när jag blev tillfrågad om att hålla agility-verksamhet här av byalaget i byn. Torps byalag. Ett väldigt aktivt byalag då. Mycket aktivt. Detta är en gammal idrottsplats som stod tom. Så då började vi med utomhusbana då. Och när vi hade varit här i 2 år så bara väckte jag tanken med styrelsen att det är ingen som har en gammal lada vi kan vara på vintern med och sådär. Lite liksom tänkte som Lotushallen då och så kunde vi ha. Men då började de genast fundera på att det var ju tråkigt för då fick man ju lämna själva Torvalla här då, området. Och då, så det är 3 år sedan började projektet med att söka bidrag och kolla om det var möjligt. Så byggnaden fanns inte för den är helt nybyggd? Den är helt nybyggd. Ja, den är fantastiskt fin. Ja, jättefin. Så då väcktes tankarna med att skapa en multi-arena här i lilla byn. Och vad innebär en multi-arena? Tanken är ju att det är lite olika vad som efterfrågas aktiviteter. Alltså inte bara hundar? Nej, inte bara hundar behöver det inte vara. Utan det kan vara några filmkvällar, käpphästhoppning har de frågat efter. Och, ja, lite vad som... Andra sporter och loppisar och lite så. Och folk kan sig. Jag antar att det kommer bli ganska mycket agility här ändå. Ja, det finns en risk för att det får göra det. Den 20 november invigdes Torvalla Arena med fest och glam. Valpkursen visade tricks. Talangvinnarna Lisette och Lotus utförde bankrån. Det var maskerad agility med Jenny och Lily som White Dog. Och en hel del annat. Men över från hallen till er två. Ett fantastiskt team. Man brukar säga att teamwork makes dreamwork. Och det stämmer ju verkligen i ert fall. Berätta, hur började det hela? Hur länge har ni samarbetat? Och hur startade det hela? Så för allra första början så gick ju Nettan en kurs för mig. Här på Hässleholms hundungdom med sin Golden. Det var väl, jag kommer inte ihåg när det var riktigt. Det var när Elvis och de bytte. Ja, det var ju 01. Ja, och sen så träffade du Ina som var en Elvis-valp. Och
tränade mycket för mig. Så vi körde liksom, vi har alltid kört samma träningskoncept liksom, eftersom hon tränade för mig från början. Men hur mycket hade du tränat innan då? Liksom, var du hyfsat duktig på agility ändå? Nej, alltså jag hade ju gått någon sån där kurser på klubben som de erbjöd då. Så sen tog klubben in Jenny då. Hakade man på. Ja. Ja, sen då? Sen ville vi lag ju. Sen ville vi lag, ja. Lag och Jenny. Ja, just det. Precis. Och körde tillsammans. Och hur länge sedan är det här? Ja, men det är 2001 och någonting. Och sen så bildade vi laget där kanske. Ja, 03 tror jag vi körde laget. Sen så blev ju Nettan gravid då. Ja, 2009. Ja. Och då så frågade jag om jag ville tävla med Ina. Framförallt. Eftersom vi hade tränat tillsammans så testade jag och det gjorde jag gärna. Det gick väldigt bra. Gjorde det. Och det gick så bra att vi faktiskt på den tiden, jag vet inte om man kvalade till att vara med i landslaget. Jo, men gjorde man. Visst var det så? Ja, man hade lite olika tävlingar då. Ja, under året som man kvalade till. Och då var det ekipaget som kvalade. Och även till Kraftsvall. Var det något sånt? Ja. Minns inte riktigt det. Men i vilket fall som helst så gick det väldigt bra med Ina och vi kom ju med till landslaget där. Så. Och det var kanske 2010. Var det då redan? Jag förstår att jag var med då i Tyskland. Ja, men det var det ju för att jag fick inte riktigt tillbaka henne. Nej. Sen skulle det ju tränas på tävlingar och... Ja, så var det hela tiden. Och det gick uppenbarligen bra då, för då tog vi VM-guld där med laget i 2010. Så sen var vi tvungna att träna liksom inför nästa landslagsuttagning och sen var vi tvungna att träna inför själva mästerskapen och sådär, så att hon fick liksom aldrig tillbaka henne riktigt. Nej. Så du var tvungen att skaffa flera hundar, eller? Jag fick köra en tävling fick jag köra. Efter jag hade sen så hade vi ju en liten Lilly då som efter Ina. Som köptes efter Ina. Vi ville ju väldigt gärna ha en hund efter de föräldrarna. Det är ju Britt Pres som har fött upp henne och vi gillar ju verkligen de avkommorna. Så liksom övertalade vi Britt om att göra en parning till. Så det hade hon inte gjort utan att vi hade bett henne om det. Och då när vi liksom skaffade henne så var det ju med under förutsättning att vi skulle fortsätta med det här konceptet. Liksom. Då hade vi planerat det från början att vi skulle köra vidare så att vi båda tränar och jag tävlar och Nathan sköter om allting runt omkring sådär som inte jag är så bra på. Men hur lägger ni, alltså tränar ni, men du tränar också, tränar ni olika saker eller hur lägger ni upp det hela? Ja, vi tränar både samma och olika. Ja, det gör vi. Sen har det ju blivit med under alla dessa åren att man har sina områden. Ja. Vad är dina favoritområden då? Balansen. Okej. Slalom. Ja. Det tycker jag är kul. Och Jenny, vad är dina då? Svängar och mycket med handlings, små tricks och fix liksom med de små detaljerna för handlingen. Ja. Så att, och det är ju jätteroligt såklart liksom. Och dels är det ju bra att de är vana att köra, alltså de blir lite vana vid allt möjligt där. Och sen så är det ju bra att man tar dem en del bitar, så nu ska någon hund på liksom fokusera på någonting, då kanske Nettan kör det och hon tycker det är roligare och jag kör något annat som jag tycker är lite roligare sådär. Så vi delar upp det, och eftersom vi har så pass många hundar så man hade ju aldrig hunnit träna så här många hundar om man hade varit en person liksom. Men hur många hundar har ni? Det är ju bara att räkna i för sig. Sex stycken är det. Ja. Som alla är i träning? Ja, alltså Sasse han har ju aldrig tävlat, men han måste ju ändå fortfarande träna sig, för han vill ju ändå vara med liksom, och få göra saker. Men 5 aktiva tävlingshundar är det. Och det hade man ju aldrig, jag hade aldrig klarat det själv. Det hade man inte haft varken tid eller ork eller inspiration till. Ja, och här har vi Lillan då. Lilly, det var ju henne som vi egentligen började
vårt samarbete med på riktigt. Planerat. Och Lilly är nu 10,5. Hon är superintelligent. Har varit sedan hon föddes. Väldigt skärpt, väldigt snabb och flexibel. Duktig på allt hon gör. Tricks, vallning, agility och bara vara sån här mingelhund. Resa har hon världsbäst på. Ja, hon kan allt egentligen. Hon är som Lotta på Bråkmakargatan i princip. Det här är Sassa kallas han också till sitt förtret. Han vill inte alls bli kallad för ett pudeltjejnamn, men det fick bli så. Och han är 13 år. Han har aldrig tävlat för han har osteokondros och blivit opererad 4 gånger. Och det blev inte bra tyvärr. Han har en fantastisk hund. Men inte tränat. Men han har eller inte tävlat, men han har tränat och både agility och springa på promenad och haft ett bra liv ändå. Och han är en väldigt bra maskot. Väldigt gullig. Ja, det här är Asta. Hon är 5 år och våran galning i flocken kan man säga. Hon är som tjuren Ferdinand innan hon får startsignal och hemma och så. Sen när hon får startsignal då är det som om hon sätter sig på humlan. Ja, en väldigt mysig hund, väldigt snäll och ganska smart faktiskt. Nettan och jag är inte helt överens där. Men väldigt rolig. Ja, och här har vi då Sonja. Och hon är 2 år, det är vår yngsta medlem i flocken. Hon är en liten toka kan man säga. Vi har fått ett par stycken gråa hår tror jag var av den här hunden. Men hon är väldigt, väldigt rolig att träna. Och hon är faktiskt väldigt smart måste jag säga. Hon lär sig väldigt snabbt och duktig på att lyssna på, ta information och sånt. Snabb, lätt. Ja, väldigt rolig hund. Lite småjobb i vardagen, men har blivit bättre. Ja, och här har vi Maj-Lis. Hon är 3 år. Det var den näst yngsta. Och hon är en väldigt rolig hund. Lite känslig. Och väldigt, väldigt, vad ska man säga? Väldigt tillgiven. Och med mig överallt. Väldigt duktig också på agility och tycker att det är väldigt roligt att träna. Smidig och snabb. Ja, och väldigt duktig på vallning. Sitt. Nu sitta. Ja, det är hon. Fast hon sitter inte så på beställning riktigt, men ja. Kan du sitta överhuvudtaget? Ja, det kunde hon. Ja, här har vi då Siv. Och Siv är den absolut mest speciella hunden vi har i flocken. Hon är speciell i vardagen. Hon är som en liten människa i princip. Hon gör aldrig som man har tänkt. Man skrattar alltid varje dag åt hennes roligheter. I träningen så har hon varit också en väldigt, väldigt speciell hund. Så vi har fått tänka utanför boxen hela tiden. Hon tänker inte som någon av våra andra hundar någon gång egentligen. Men älskar ju att träna och tycker det är väldigt roligt. Hon är en väldigt, väldigt rolig hund och så duktig vallning. Också väldigt känslig. Ja. Och som sagt var väldigt, väldigt speciell. Men hon är en superrolig hund att ha i flocken. Men det räcker nog kanske med en, eventuellt. Men vad är fördelen med att jobba i team? Har ni aldrig liksom blivit oense om saker? Nej, men jag tänker just i träningen att nej, men jag tycker vi ska göra så här eller nej, men det tycker inte jag. Det kan vi vara ganska ofta egentligen, men det är ju det också som driver oss framåt. För att vi ser att vi båda, dels tänker vi båda liksom. Så det är ju bra liksom, att man tänker och försöker och blir bättre hela tiden. Och sen så har man ju liksom att man argumenterar om det man tror och tycker och sådär. Och sen så har vi ändå, vi vill ju ändå båda åt samma håll. Så att då får ju någon liksom, men man får testa sig fram och se lite vad, ja men det här funkar det, eller det här funkar inte och
på basen så kan man absolut vara lite oense ibland. Som med vilken relation som helst. Ja, men så är det faktiskt. Och vi slutar ju alltid med att vi kommer överens om någonting. Och det är väl egentligen det som också är kul, att det är lite så här, att det ska vara lite så på vägen, om man säger så. För att komma fram till diskussionen och så. Är ni väldigt olika som personer? Ja. Ja. Ja, kan man vad är verkligen dina säga. styrkor? Jag får inte så lätt panik. Nej. Då och ser allt svart. Utan jag på något sätt så triggar det mig lite. Om det känns liksom motigt och trögt. Jag bara, men det här måste ju gå att lösa. Det måste ju det. Ja. Så är det. Jag känner ju mer så, medan Jenny då kan få panik. Det här går inte. Så där känner jag väl kanske att min styrka är att jag är den som kommer efteråt och det här går. Men är du den mest organisatoriska av er eller Alltså du menar utanför? Ja, precis. Utanför själva träningen. Ja. Ja, gud ja. Ja. Ja, för jag vet att du nämnde något om tider och sånt där. Ta det med Nettan. Ja. Ja. Just det. Precis. Ja, men så är det alltid. Och så har det ju varit från början också. Det är ju liksom med tävlingsanmälan och liksom när man ska vara var och vilken hund och vad man ska. Sånt där är ju alltid Nettan som sköter så. Och om jag någon gång försöker mig på den uppgiften så går det sådär. Ja. Så det är ju liksom också en stor del i samarbetet liksom, att jag kan fokusera på det jag behöver liksom. Och vad är dina styrkor då? Jag är ju enveten och envis. Det är ju så bra på att se detaljer liksom. Vad man behöver göra i handlingen såklart och vad man behöver träna på. Och Har det alltid varit en styrka hos dig eller är det någonting du har tränat upp? Det har man ju blivit bättre och bättre såklart. Och under tiden man står och håller kurser och sånt, det är ju liksom det man lär sig mest på tycker jag. Och se detaljerna. Jag har ju alltid varit sedan jag var liten och tränat liksom andra djur. Jag har tränat höns och marsvin och hamstrar, möss och sniglar och alltså jag har försökt träna allt och då har det alltid varit liksom väldigt, väldigt mycket detaljer och tricks och detaljer och små saker och jag har verkligen velat att hundarna ska kunna lära sig saker och ting. Och sen så jag gillar ju dansa och sånt där och jag har ganska bra kroppskontroll känner jag ändå själv faktiskt och gillar ju att springa, gillar att ta i, gillar att utmana mig själv på alla sätt och vis liksom. Så den delen liksom att springa med hundarna man utvecklar hela tiden men de här egenskaperna just att ha bra kroppskontroll, ha ganska bra orienteringsförmåga heter det kanske. Och ha liksom samtidigt kontakten med hunden och ha lätt för att lära mig banor. Lätt att se mönster kanske? Lätt att se mönster och se saker och ting. Jag försöker ju alltid se saker och ting i bilder liksom. Visuell? Ja, väldigt, väldigt visuell. Supervisuell. Alltså jag måste alltid ha en bild av allting och att liksom ha en bild om jag ska komma ihåg någonting, hur jag ska se ut eller var jag ska placera mig eller hur hunden, liksom. Så. Sånt har jag ju ganska naturligt lätt för tror jag. Men samtidigt jobbar jag på det jättemycket också, aktivt. Men det här med visualisering är ju någonting som man jobbar mycket med i mentalträningen. Ja. Jobbar ni mycket med mental träning för egen del? Jag gjorde det från att jag var med första året i VM. Så hade ju Irene Stjärnås som var landslagsledare då. Hon tog in en tävlingspsykolog som jobbade med oss under ett år. Och det kan jag säga att det var ju liksom A och O att jag vann VM året efter och att man har fortsatt att liksom jobba aktivt. Det är många som tränar agility mycket. Tränar detaljer och grundträning och sånt. Men det är väldigt få som tränar tävlingspsykologi-delen liksom aktivt. Och det måste man göra sen. Det måste man ju underhålla. Nu tränar jag väl kanske inte på det aktivt så. Men eftersom man började träna på det så liksom är det lättare att plocka fram det. Och veta vilka delar man måste jobba på om det ibland inte går så bra. Liksom. Precis. Ja, för att det är ju kanske då man behöver liksom vara som bäst egentligen när det inte funkar riktigt.
Det är ju ganska lätt att vara en duktig hundförare när saker och ting fungerar. Men när det inte gör det, att kunna liksom jobba med sig själv och som du säger. Men då är det väl väldigt, väldigt skönt att ha en teamkompis som säger att det där fixar sig. Ja, gud ja. Jag kommer ihåg, det var någon gång uppe hos, med Ina. Där kommer jag ihåg att vi hade en riktig svacka. Och då kommer jag ihåg att vi satt och pratade mycket. Och jag minns inte riktigt vad det var, men det var i alla fall liksom... Alltså det är klart att allting är det var nog i Uppsala, där på slutstoppet eller inte. Ja, just det. Och det är såklart både träningsmässigt och mentalt liksom är det ju såklart jättebra att ha en träningspartner som man liksom verkligen bollar allting med. Ja, det hade ju varit jobbigt om du hade varit likadan när du säger att det här kommer inte funka. Nej, det tror inte jag. Nej, det hade inte blivit något annat. Nej, och det är alltså inspirationen och motivationen att fortsätta är ju också väldigt avgörande för att man är 2 stycken hela tiden. Så att det blir så sjukt mycket roligare. Alltså jättemycket roligare och man är liksom tillsammans och man diskuterar saker och ting och man har hundarna tillsammans och allting gör man ju. Allting blir roligare när man är 2. Har ni hundarna tillsammans helt och hållet eller äger du några och du några eller hur funkar det? Jag äger ju 3 och hon äger 3. Ja, okej. Men sen så de har ju 2 helt kan man säga. Just det. Ibland är de hos mig, ibland är de hos mig. Ja, då ska vi ta och träna lite från dagens tävling, en sekvens som jag funderade på lite olika alternativ. Det jag valde blev helt okej, blev bra, men jag är lite intresserad av att se hur de andra alternativen här har blivit. Så vi tar och testar lite. Med Sonja först. Kom, yes. Hur mycket tid, alltså om man säger ren träningstid lägger ni i genomsnitt per dag? Alltså, eller hur ser hur kan en träningsvecka se ut? Jag förstår att det kan se, att det ser olika ut beroende på om det är tävling eller om det är olika beroende på ålder och... Men på ett ungefär? Alltså det är ju, vi tränar ju varje dag, men det är ju inte alltid träna agility. Det kan ju vara att vi tränar tricks eller liksom någonting så och grundträning på andra sätt så. Så att det tycker vi är superduper viktigt liksom, att träna de andra sakerna runt omkring och tricks och sånt där som liksom skapar för samarbete eller kroppskontroll? Samarbete, kroppskontroll och allting. Det är A och O för att man ska ha ett bra fungerande samarbete. Dels så här liksom inför loppen att man får, det är du och jag och man får kontakt och liksom att de lyssnar och sånt där. Och sen är det uppvärmning i kroppen och att de lär sig lyssna på andra saker innan de lär sig agility. Liksom att de lär sig att diskriminera mellan olika kommandon och ha en kontakt och tycka att det är kul att jobba tillsammans och sådär, så att man inte börjar med att få liksom en konflikt och få jobba bort den bara för att de vill göra andra saker liksom. Utan så det har vi ju gjort jättemycket med alla. Ska vi sätta ner? En bra agility-hund, vilka egenskaper har den? Det var ju väldigt olika hundar här i skaran. Man får ju jobba med det man har liksom. Men Nicks optimala hunden är ju snabb och smidig och lyhörd och frisk sen har vi ju allt från man säger, liksom, de här 4 här är ju väldigt små. Och det kanske inte alltid är en fördel. Eller, inte det? Nej. Det tror man gärna annars. Ja, alltså de är liksom smidiga och så. Men
när det är stora avstånd och sånt där så är det klart att deras steglängd är ju kortare. Men det har ju gått rätt så bra också. Och sen har vi ju Siv, hon är lite den stelare varianten, liksom inte riktigt den här kattvarianten som de andra. Nu får man jobba liksom utifrån det och sådär, och henne har man fått jobba mycket med självförtroende och motivation och sånt. Sen har vi Asta som är lite här. Hon är lite Tjurin Ferdinand vid sidan av, men hon exploderar ju på banan, så då får man ju liksom jobba på det, att man har liksom att samarbetet hela tiden stärks. Det är ju en svårighet liksom. Jag trodde man ju knappt att man skulle ta sig runt på banan med henne från början. De här tre är väl så här normal eller? Normala hundar. Ja. Nej, men liksom inga sådär, de är kroppsligt bra och tycker om att jobba och tycker om att samarbeta och tycker om att springa och sådär. Lille är väl smarthjärnan. Ja. Hon har ju alltid varit typ världsbäst sen hon föddes, tycker hon ju. Ja, på allt. Yep. Härlig inställning. Vad är det någonting som är svårt? Alltså man säger att mycket är träningsbart. Är det någonting som ni känner att den biten kan vara svår att komma igenom? Alltså om man nu satsar högt i agilityn, den vill jag liksom försöka undvika. En hund med den egenskapen. Alltså du menar hundtyp? Ja, hundtyp, ja. Alltså det som är det är väl egentligen en hund som inte har någon motivation, som inte tycker att det är roligt. Då hade du inte, liksom ingen av våra hundar, även om Simon har kanske inte varit den snabbaste alltid och inte ogen heller, men de har alltid älskat att träna liksom. Så hade man haft en hund som inte tyckte att det var kul att träna, så hade det ju inte varit roligt helt enkelt. Men jag är väldigt tveksam att vi skulle någonsin få det. Alltså man kan ju alltid jobba på, man ska aldrig säga aldrig, men det känns som att vi jobbar så himla mycket från att hunden är ball. Som gör att liksom man jobbar upp samarbetet och motivationen och så att de tycker ju att det är väldigt roligt att träna när vi börjar träna agility. Liksom. Men det Vi pratade tidigare i intervjun om egenskaper hos en bra agilityhund. Men vad finns det för egenskaper hos en bra hundtränare som liksom verkligen vill komma till toppen? Vad har ni för tips och hur tänker ni? Men dels är det som jag sa innan, vi är väldigt detaljrika båda två. Vi vill ju att hundarna ska lära sig saker. Så man får ju fundera på verkligen hur man ska bara komma fram till att lära hundarna de olika kommandorna och handlingen och så. Och hindertyperna. Men sen är vi har ju verkligen jobbat för det. Eftersom vi bor ändå ganska långt ifrån varandra, vi bor ju 1,5 timmar ifrån varandra. Vi har ju begränsat med träningstid tillsammans, men vi vill ju ändå träna tillsammans, inte bara var och en på sitt håll liksom. Så ibland så, dels så när jag har varit på resa och sånt där, så har Nettan skickat filmer och sånt, och jag har skickat filmer från min resa när jag har tränat hundar, så att man är med lite i varandras liksom, träning. Vi visar vad vi har tränat och vad som har gått bra och vad som kanske inte har gått så bra och sådär. Och sen så kan jag komma hem från en 6 veckors resa i USA, och så bokar vi in lite träningstid och tränar mitt i natten till klockan 3. Direkt efter resan, för då jag har kommit hem till henne för att vi har åkt från Kastrup, och så har hon ju haft mina hundar, så då får vi passa på, för då är vi på samma plats, va? Okay. Så åker vi tränar, och sen så åker jag vidare i 3-4 snåret på morgonkvisten upp och hem till mig sådär. Så att vi har ju verkligen liksom kämpat för det, och när vi är ute och åker så stannar till kanske på någon klubb som vi får låna eller sådär, och tränar olika hindertyper och så att vi är väldigt nitiska båda två liksom. Och trötta kan vi vara i ett annat liv, om man säger så. Trötta kan jag vara i ett annat liv. Ja, men det ska jag ta med mig faktiskt. Trött kan jag vara i ett annat liv, men inte det här. Jag är ju runt ungefär på alla Sveriges brukshundsklubbar och letat upp alla möjliga balanser. Kan hitta för att hundarna ska kunna ta olika balanser. Så det är ju mycket. Sen är det ju som sagt att se hundarna och se olika personligheter och plocka fram det som varje hund behöver när man är bra hundtränare, och kunna liksom växla mellan att alltså att man inte fastnar liksom i sånt som går dåligt, eller att man är väldigt
man reagerar snabbt och är precis och belönar rätt tillfälle och sånt där, och så att de förstår hela tiden vad som är rätt och fel och så. Det är en viktigare egenskap, alltså att kunna läsa hund och kunna vara närvarande i träningen och se precis vad den hunden behöver just där och då. Liksom viktigare än att ha ett tydligt system. Både man ska nog tänka väldigt noggrant igenom sitt system. Vad vill jag ha för system? Sen finns det olika system. Men bara att man är liksom konsekvent för hundens del. Att nu vill jag ha den här signalen till den här liksom övningen eller till den här svängen eller vad det nu kan vara för någonting. Så att man dels har samma kommandon, verbala kommandon och samma kroppsspråk. Liksom så att hunden ändå också förstår liksom ett mönster. Och sen att man är väldigt precis i om hunden gör rätt eller fel. Oj, nu är det fel. Och sen så liksom tar den delen och se till att man skapar en situation där hunden lyckas. Så att man kan börja belöna för det som man vill. Liksom. Rätt utförande och så. Och det är vi ju båda väldigt noga med och väldigt har väl öga för det liksom. Och där är ni helt överens. Där är vi överens, absolut. Ja, men ni verkar ju faktiskt vara överens i det mesta. Ja. Men man behöver ju ha den här liksom också så att det blir en diskussion och en dynamik ja, men så att man bara liksom tänker till. Efter, tycker liksom, jag verkligen så? Nej, men jag tycker så här. Och sen så börjar hon förklara hur hon ser saken. Ja, just det. Men jag kanske inte tycker ändå som jag trodde att jag tyckte. Liksom, eller som jag trodde att det var. Så det är ju absolut en av delarna till att gå framåt. Ett framgångskoncept. Ja. Hur gör man för att jag menar, ni har ju nått väldigt, väldigt högt. Och är fortfarande väldigt drivna. Hur gör man för att hela tiden, eller hur gör ni för att hela tiden se till att det är lite bättre? För det är ju det handlar om. Att inte slå sig till ro och tänka, men gud, jag är nöjd. Jag är nöjd. Utan jobba hela tiden och förbättra små saker. Det är ju domarna egentligen som styr vår sport. Ja. Det är ju allting hänger på domarna. Och vad menar du? Hur tänker du då? Det beror ju på vad de bygger för barnen. När de hittar på nyheter så måste man ju träna på det så att man klarar det. Så att jag har ju alltid älskat alla så här riktigt utmanande banor som på VM. Alla hatar banorna, då älskar jag banorna. För att då vet man att det här kan man ju gå hem och träna på och nu ska vi testa det vi har tränat. Och vi gillar ju båda två att träna liksom, att hundarna verkligen kan sina saker och förstår och sånt där. Så då är man ju väldigt motiverad och inspirerad om man kommer till en bana där man tycker att det är som en rolig nyhet eller utmaning. Som det här har vi inte tränat på innan, då får vi hitta på ett sätt att lära hundarna det. Banan utvecklas ju hela tiden. Så skickliga domare är en förutsättning? Alltså det är ju A och O för vår sport, det är ju faktiskt bra domare. Finns det mycket skickliga domare i Sverige då? Ja, men vi har ju ett par stycken som är väldigt bra tycker jag och som är utomlands lite grann och så här, liksom, inspirerade från andra och tänker mycket så här, liksom, på ändå att det ska finnas både fart och teknik och utmaningar i balans liksom. Så att det ska ändå att det inte är någonting för hunden som blir liksom, det ska vara kul för hunden också, det ska inte bli för hackigt liksom. Så även om det är utmanande så är det aldrig hackigt. De som vi verkligen gillar då är det flytigt. Liksom. Men ändå väldigt mycket teknik. Är du enig Nettan? Ja. Jag kan ju, även om jag tävlar själv så kan jag verkligen sitta och kolla barnskisser och så, det här hade varit roligt att ha. Men är du aldrig sugen på, eller får du inte tävla själv eller? Nej, jag får ju inte heller. Så det har jag ju gärna talat om att det inte är lönt att du tänker. Men nej, jag är inte sugen på det. Nej, absolut inte. Nej. Det är så länge sedan. Nu är jag helt lost. Du har andra uppgifter i teamet. Jag känner att det går bra. Man ska göra det man är bra på. Ja. Men när Lilly började tävla, då hade jag faktiskt kurs i Italien. När hon debuterade. Och då så tog de minsann hem vinsten där också. Så att var det sista gången vi tävlade. Ja, det var nu. Ja, vi får väl se vad som händer i framtiden. Stort tack för att vi fick komma hit och prata med er. Och vi ska få se lite träning. Och du ska visa igen. Berätta vad du ska visa för någonting. Vi tänkte att
vi skulle visa lite, vi har ett kommando som betyder ta andra tunnelingången. Och då tänker du inte den första Nej, som inte den hunden första, tänker utan på utan går runt och tar den. Precis. Ja. Så det tänkte vi förklara lite grann och vi har ju genom på tunneln. Själva första ingången heter genom. Och sen så har vi pass på nästa hål liksom. Och det är ju också sån här grej, tänka igenom lite vad man vill ha för kommando. Vi hade ju faktiskt här från början. Lille började med att träna in här. För varför vi började träna att det var en gång var med på crafts. Och så skulle de svänga och ta andra hållet och då tittade hon på mig. Liksom. Jag fick ropa på henne Lilly, vi hade inget kommando på det då. Ropa Lilly och sen så igenom och då fick de 2 i loppet. Det tog lite tid. Just det. Och då bestämde vi att nej, det här måste vi ha ett kommando på för att hon ska veta direkt. Inte behöva vänta på mig. Är det här något specifikt för er eller tränar man så liksom i agility i Sverige nu? Alltså nu tränar man ju många tränar på det nu. Så har börjat träna och även utomlands. Så att nu, men det är fortfarande inte supervanligt att man har det kommandot fortfarande. Så det är ju fortfarande sådär liksom. I början på det så. Men man ska tänka igenom så att man har ett bra kommando som låter bra och som inte är likt någonting annat. Sådär. Och här tyckte vi inte var så bra för det är liksom lite dovt kommando. Ja, det är inte så starkt kommando som hörs så bra liksom. Så det blir pass. Det blir pass. Hur kom ni på det då? Det var jag. Hon ringde och så sa hon, här kan vi inte ha längre. Nej, jag har tränat in det. Nej, det blev fel. Ja, så då blev det pass och det gillar de. Och vi också. Kul! Det ska bli roligt att se. Shoot! Ja, det gör vi. Pass. Ja, då ska vi köra lite pass här nu då. Och vi har ju ett kommando som är igenom och det är att ta första den naturliga tunnelingången. Och sen så har vi pass och det betyder att de ska ta andra tunnelingången, så de ska passera första och ta andra. Och då har vi det upplagt som så att att hunden ska alltså komma in mot mig och ta tunnelingång, så får inte gå bort ifrån mig och ta nästa tunnel, utan de ska liksom vara mellan mig och tunneln och passera första in till andra. Pass har vi bara till tunnel, så att det är liksom ett annat tunnelkommando kan man säga. Och när man ska träna in det, om man har en ny hund så rekommenderar vi att träna in det från början så att det liksom alltid finns ett genom och ett pass. Så det finns 2 olika ingångar för hunden. Lättare att lära sig. Och har man inte tränat det innan, så från att man börjar använda pass att man inte säger genom för den ingången som är nummer 2, utan att från och med att man börjar ändra att man använder pass då bara. Jag tänkte visa lite olika situationer, testa lite. Och om det blir fel så kommer det vara oj hoppsan, och så gör vi om den lilla delen som blev fel. Och hon måste ju då som sagt veta att det inte handlar om hinder, som till exempel där tänkte jag att hon skulle komma från en tunnel och ta andra hålet på den gula tunneln där. Och då måste hon ju alltså komma in mellan hindret och tunneln och ta den. Så det blir en utmaning. Det har vi inte testat nu, så att vi får se om det går. Och så blev det ju fel. Så får hon ju då hindret. Och då gör vi så här. Tar vi bort så att det inte finns en möjlighet att ta det där hindret, så att det inte blir fel igen. Och så testar vi.
då testa så att de förstår liksom skillnaden på olika saker. Så kan vi testa att göra igenom. Yes. Ja, super. Wow! Super! Och så kör vi fast pass igen. Ja! Duktig det var! Ja! Fast pass! Yes! Bra! Duktig tjej! Wow! Och så får man också kolla eftersom hon tog hindret från början. Nu ska vi se så att vi även kan få henne att ta hindret och visa vad den signalen i så fall är. Och då blir det ju genom hennes namn så att hon vet att hon ska svänga. Och så hopp som kommandot är för hoppinnet då. Ja! Wow! Super! Det var inte så schysst avslutning, men bra! Så fint det var! Bra! Duktig tjej! Bra! Ja, nu har vi ju kollat av skillsen här nu lite grann då, att hon vet vad det handlar om. Jag kan också säga att det första då när hon gjorde fel, hon är ju superkänslig på att allting kommer i tid. Och jag var lite sen med passet, jag var framförallt lite sen i huvudet, att jag inte helt med helt enkelt. Det finns bara en liten känsla av att man inte är 100% med i situationen. Det funkar inte riktigt på den här hunden kan man säga. Då är hon på ett streck. Vissa hundar är ju känsligare än andra för sånt och hon är extremt känslig. Bara man har en liten tanke om att man liksom inte riktigt är i fas eller så går det sådär. Men nu har vi i alla fall kollat av lite att hon förstår vad vi pratar om här från de olika kommandorna. Jag tänkte testa en liten bana och sätta ihop allting så att man ser att man kan göra det i flyt liksom också. Så vi tänkte att vi börjar då med tunneln eller med hindret. Här kan vi börja. Lite omväxling. Tunnel. Och sen så ska hon då välja hopphindret. Som vi gjorde där. Och då tänkte vi att vi tar hopphindret. Svänger på den. Runt på den. Hoppet där. In i tunneln. Pass. Nästa tunnel. Tunnel. Runt på det hindret. Tunnel. Och tunnel. Det var den lilla banan. Vi får en annan lite stopp då. När Helene och jag tar bilen hemåt denna mörka Lucia-kväll är jag ganska säker på att Jenny och Nettan fortsätter träna. Det finns en träningsglädje och drivkraft till utveckling som nästan går att ta på runt om dem. Oavsett vilken hundsportgren man har fastnat för så är denna superduo inspirerande på väldigt många plan. Månen vandrar sin tysta ban. Snön lyser vit på fyr och gran. Snön lyser vit på taken.
Endast Jenny och Nettan är vaken.